Tjena, då är det dags igen då. Egentligen skulle jag inte vilja lägga ut någonting idag. Därför att så jävla förnedrande när man åker på tjejtorsk. I både sequence och minigolf. Fyra jävla slag i minigolf. Sequence har varit oslagbar hela jävla helgen. Men minigolf. Du hade inte en chans. Jag hade visst det. Du sykade ju ner mig totalt på andra banan. När du stod och skrattade i åtta slag. Av sju. Så där, alltså det är ju fan dålig stil tycker jag. Det borde fan vara spöstraff på det där. Skratta lite grann. Men hur mår jag då? Mår rätt så bra. Trycker i mig en halv smörgåstårta idag, vilket betyder att det smakade jävligt bra. Och sen har vi käkat lite varmkorv med bröd här på kvällningen då. Också gott. Fast det börjar på bli enformigt med korv jämt. Man kan inte bara äta korv. Man måste hitta några andra saker man kan äta. Förutom de gröna svamparna då. De kan man kasta bort så fort man ser dem. Ja, nu var väl det. Nu har vi packat ihop markis och allting. Så imorgon drar vi väl vidare mot något annat ställe. Eller om vi väntar till jag har varit i Uppsala först på tisdag då ska jag dit. Imorgon ska jag ut och provköra nya Subaru också. Man kunde tydligen vinna eller få en flytväst då. Så jag tänkte att jag skulle ha en sån. Så jag håller mig ovanför ytan. Nästa gång Lotta spöar mig i golf. Eller nästa gång. Nu kommer jag aldrig ske någon mer. Hon är så jävla dålig vinnare också. Hon ska hålla på att tracka mig hela tiden. Så håller ju inte någon annan på. När man vinner eller så. Men. Jag får väl bädda i bilen i natt. Det är nog säkraste. Vi hörs imorgon. Hej då!